Ja. Oj. Hög tomgång. Nej, jag måste ju visa hur vi bor här ute också. Nu är inte mitt hus här, men jag vet inte med. Så här går tågen nu. Ut på Värmdö. Bor jag 50 meter här fram till vänster, men du ser inte det nu. Det får bli, du får fan komma hit. Får vi se hur det ser ut. Nu kör vi neråt sjön här. Oj, det är jävla fart upp. Kom, kom. Och motorn spinner ju så gott. Som vanligt. Så, det är lilla fyran där. Så, ja. Ska vi se när de där öppna gripen, tror jag. Jag tar en liten paus här. Så, då var bommen uppe ner till sjön här. Så. Har du sett? Längst ut, du ser en båt, masten längst till vänster. Höger menar jag. Det är min segelbåt. Sen har jag en snipa också, men den är inte sjön igen, för jag köpte någon Riley som jag tagit lite annan tid. Men så här har vi det. Du ser mitt lilla vindkraftverk som snurrar där ute. Nu ska vi vända här. Det är gött, va? Så har vi bastu och sådana grejer. Sådär, fungerar ju den här jävla bilen nu. Härligt. Har det gått igen?